Välkomna hit allihop. Och kriget i Ukraina har ju som bekant pågått sedan 24 februari 2022. Och det ryska övergreppet mot Ukraina är ju i alla stycken oacceptabelt. Och motståndet i Ukraina kan beskrivas som heroiskt. Och den demokratiska västvärlden stödjer Ukraina klart och jättydligt med bland annat återkommande vapenleveranser. Men åtgången på ammunition är mycket stor. Och händelseutvecklingen vid de olika frontavsnitten och den dagliga krigföringen kräver stora mängder ammunition. Och markstriden liknar till vissa delar ställningskriget från första världskriget, men anknyter också till det andra världskrigets realiteter. Ukraina markerar från tid till annan behovet av ammunitionsleveranser, och det är ett behov som uppkommit ur krigets realiteter. Och det är ingenting som återkommer som en rutinmässig punkt på olika samtal som förs mellan länderna. Utan det här behovet är stort och det är avgörande för den fortsatta utvecklingen. Vad vi ser, det är ett utnötningskrig. Den ryska fienden och angriparen satsar på att med soldater, materiell, försvarslinjer och långsiktighet steg för steg nöta ner den ukrainska viljan och förmågan. Och därför är det demokratiska västs stöd väldigt avgörande och viktigt. Produktion av ammunition till Ukraina i särskilda produktionslinjer och fabriker är därför nödvändiga. Det måste ske med statliga garantier i botten och sträcka sig ända fram till krigets slut. Inom ramen för EU finns ett samarbete som heter ASAP, Act in Support of Ammunition Production, som innebär beställningar av 240 000 artillerigranater av totalt en plan på 1 miljon som ska levereras till Ukraina inom ett års tid. Förbrukningen av artillerigranater idag är 8 gånger högre än produktionen. Inom EU finns inga samarbeten när det gäller standardammunition, finkalibrig ammunition. Regeringen måste dels agera för att i Sverige skapa nya produktionslinjer med inriktning på standardammunition avsedd för Ukraina. Men också inom EU och i bilaterala samarbeten driva frågan om upprättandet av produktion med inriktning på Ukraina. I sin tur kräver det statliga garantier i förhållande till industrin för att klara de här åtgärderna. Ammunitionsstödet till Ukraina kan inte enbart bygga på donationer från befintliga militära förråd. Det krävs att ansvaret i högre utsträckning går från försvarsmakterna till industrin. Idag görs det för lite på den punkten. Ett långvarigt och uthålligt krig i Ukraina kräver en industriell mobilisering i den demokratiska västvärlden. Ja, varsågod. Ja. Om man nu ska garantera de här, den här ammunitionen, kan man samtidigt säkra Sveriges behov? Saken är ju den att det här är ju ett sätt dels att se till att vi kan klara så här, den nivå vi har idag i förråden, men samtidigt också när man utökar produktionen förbättra situationen i våra förråd. Så att det här skapar möjligheter till både och. Jag tänker pengarna, garantierna så att säga, det är inget som tas från det ansvar som försvaret behöver för att själv säkra svenska. Nej, det här måste ju till säga garantier utöver det, va? Och hur de ska utformas och exakt se ut, det beror ju på hur man riggar ett sånt här system. Men det jag vill göra idag det är att markera att det behövs produktion av finkalibrig ammunition inriktad till Ukraina och att det kräver av staterna att man står som garant för den produktionen. Annars kommer inte nya produktionslinjer att upprättas. Och det måste upprättas nya produktionslinjer för man ska klara det här. Och kriget det kommer att pågå under en avsevärd framtid och ammunitionsåtgången är stor. Ja, men hur ska det gå till rent praktiskt då? Företag som producerar detta på incitament eller vad är...
Genom att du säger att du ekonomiskt är beredd att garantera produktionen, så skapar man ju en plattform för att man ska kunna investera i nya produktionslinjer och producera den här ammunitionen. Sen måste ju naturligtvis det också göras upp med Ukraina då i tidsintervaller och annat. Men hela den praktiska delen, det är ju den som man måste jobba med direkt i anslutning till ett sånt här beslut. Men det innebär att vi trappar upp vår ambition och markerar statens ansvar för att det här ska ske. Hur lång tid bedömer du att det skulle ta att få igång något sånt här då? Ja, det måste ju ske så snabbt som möjligt. Det måste ju vara en prioriterad fråga som man jobbar intensivt med för att få igång det här på en gång i stort sett. Så att jag menar på att det här måste höjas till en hög prioritet, och samtal med industrin om det här måste igång med omedelbar verkan. Och sen får vi väl då utifrån det se vilka tidsintervaller som går utverka. Men gör man ingenting, då kommer det ju inte att hända något heller. Är det här någonting som Ukraina har efterfrågat? Ja, det är ju klart, de har ju gjort avtal exempelvis med USA kring produktion av olika vapensystem och delar. Och det har ju hela tiden förts resonemang om ett behov för dem. Och jag har ju fått information om just den höga åtgången av ammunition. Så det här är ju någonting som naturligtvis kommer att kunna påverka deras möjligheter att klara kriget på ett bättre sätt.